Ja, hejsan, mitt namn är Per Holmberg och jag är VD på JLT sedan 2009. Och det här är presentationen som vi hade på bolagsstämman den 7 maj, JLTs bolagsstämma. Och i den här presentationen så tänkte jag ge en kort introduktion utav JLT, prata lite grann om resultatet från 2012, men framförallt prata om det pågående arbete på JLT för att uppnå en lönsam tillväxt i bolaget. Så några nyckelbudskap då med presentationen. 2012, ja det var ett väldigt tufft år för JLT där försäljningen backade en hel del. Men samtidigt så nådde vi några väldigt viktiga milstolpar i vårt arbete att vända utvecklingen till positiv och med en positiv lönsamhet. Så innan jag går in på det så tänkte jag bara snabbt introducera JLT. Vi erbjuder alltså egenutvecklade datorer som ska användas i väldigt tuffa miljöer. Det är datorer som ska klara av att hantera allt ifrån vibrationer, temperaturvariationer, fukt och väta, damm, starkt solljus och så vidare. Och de här produkterna används utav kunder över hela världen i väldigt många olika typer utav applikationer. Och den här bilden visar några utav de applikationerna. Om vi börjar nere till vänster så finns det en stor gruvmaskin där och det är ett typiskt område för JLT:s produkter. Bland annat så sitter de hos två stycken stora amerikanska gruvföretag som gör gruvutrustning och där används datorn för videoövervakning utav den här enorma gruvmaskinen så att föraren ska kunna få en uppsikt av vad som händer runt omkring datorn. Nästa exempel där i bilden är en hamnapplikation. Bland annat så används datorn utav Norrköpings hamn här i Sverige, men även hamnar i både USA och Europa. Och där är datorn en del i deras logistiksystem för containerhantering, avlastning utav containerfartyg. Och i slutändan, kundnytta med det är att en kund i realtid kan se hur en avlastning till exempel från ett stort containerfartyg går via en webbsida till exempel. Så allting är integrerat i ett enda system. Vi används också i andra typer utav logistikapplikationer, både inomhus och utomhus. Inomhuslager är väldigt vanligt. Lite tuffare applikationer där är frysrum, till exempel fryslager, eller lager som både är inomhus och utomhus med stora temperaturskillnader. Ett exempel på utomhuslogistik är flygplatsapplikation till exempel, där datorn sitter i Miami, på Miami flygplats, på de här små traktorerna som kör bagaget mellan flygplanen och avlastningsområdena. Blåljus, polis, brandkår i andra områden och överst på bilden där så ser vi sågverk, skogsapplikationer. Återigen väldigt dammiga miljöer, sitter oftast utomhus med stora temperaturskillnader och så vidare. Så via ett nätverk utav återförsäljare och systemintegratörer så säljer JLT sina produkter i stort sett över hela världen. Men de två största marknaderna för oss, det är USA och det är Europa. Och i Europa, Norden, men även Central- och Sydeuropa. Och den här bilden visar några utav de slutanvändarna som använder våra produkter idag. Men det finns väldigt många både välkända och mindre kända företag som använder JLT:s produkter idag. Så lite grann om JLT:s historia. Den här bilden visar i blått resultatet, alltså försäljningen i bolaget över tid. Och den röda visar resultatet. Och där har jag valt att visa resultatet innan större goodwill-avskrivning och så vidare. Så det är resultatet på den operativa verksamheten kan man säga. Så bolaget grundades 1994 utav Jan Olofsson som var VD fram till dess att jag tillsattes 2009. Sedan 2002 så har bolaget varit börsnoterat på First North. Och från 2002 till 2005 så åtnjöt man en väldigt kraftig tillväxt. Och den tillväxten var främst i USA och det var ett par större kunder som blev väldigt stora för JLT. Sedan peaken 2005 då, så har försäljningen stagnerat och sakta till och med gått tillbaka lite grann. För att under 2009 drabbas väldigt hårt utav lågkonjunkturen som rådde då 2008-2009. Och JLT såg ett stort tapp i försäljningen och ett ännu större tapp i resultatet.
Från 2009 nu då så är vi inne i ett flerårigt arbete att vända runt den här verksamheten. Och vi lyckades ganska väl 2010 där försäljningen var tillbaks till samma nivå som innan då konjunkturen. Och resultatet arbetade sig upp mot nollan också. Året därefter så hade vi det ant starkaste året i GLTs historia och resultatet var positivt. 2012 då så kom lågkonjunkturen igen och tyvärr då så hade vi ett ganska signifikant dropp i försäljningen som ni ser här också. Det som är positivt här är att droppet är inte alls lika stort på resultatet som då hamnade strax under nollan 2012. De här stora variationerna som man ser med toppen 2005 och även toppen 2011 och sen droppet 2012. Det beror mycket på att i GLTs historia så har man alltid varit beroende av ett fåtal väldigt stora kunder och stora affärer. Och vi kallar dem för binära affärer. Antingen så har man dem eller så har man dem inte. Och har man dem, och speciellt om det är ett par sådana stora affärer som sammanfaller, ja, då blir det en väldigt kraftig topp. Och försvinner de så blir det en drastisk nedgång då. Så jag kommer prata lite mer om vad som händer på marknaden nu och hur vi ser på det här. Så innan jag går in på marknaden så ett par ord här om resultatet då 2012. Så sammanfattningsvis så kan man säga att det var ett väldigt tufft år för oss men också för våra kollegor i branschen. Hela industrin var ganska hårt drabbad av lågkonjunkturen här. Men samtidigt så måste jag säga att vi har verkligen lyckats med att skapa förutsättningarna för en tillväxt framöver. Och jag kommer gå in på det mer här. Så om vi börjar med försäljningen. Försäljningen backade då och slutade på 69 miljoner. Och jämfört med 125 miljoner året innan så är det ett dropp på drygt 40%, 45%. Resultatet efter skatt slutade på minus 3,1. Det som är viktigt då för kvartalet är att samtidigt så nådde vi då ett antal milstolpar i det här arbetet med att vända runt GOT. Och det här arbetet innebär ett strategiskifte där vi fokuserar betydligt mer och fokuserar då främst på övre segmentet på vår marknad för ruggade datorer. Vi kallar det för high-end. Och det här började inte 2012 utan det har pågått ett tag. Och om man tittar på försäljningen i high-end så ökade den faktiskt under 2012 även om den totala försäljningen gick ner så pass mycket. Vi har jobbat under en tid här med att förstärka bruttomarginalen och det börjar verkligen ge resultat också. Bruttomarginalen slutade på 27,1% jämfört med 20,9% året innan. Vi har också sänkt våra omkostnader med 3 miljoner. Omkostnaderna slutade på 20 miljoner för 2012. Och i och med det här arbetet med att effektivisera produktionen och även inköp och lagerhantering så har vi faktiskt frigjort 4 miljoner. I pengar som satt bundna i produktionslager tidigare. Så några ord om vad som händer ute på marknaden då. Ja, först och främst så kan man konstatera att JLT är erkänt duktiga på att leverera produkter med mycket hög kvalitet och mycket hög prestanda. Jag är ofta ute och träffar kunder och partners och på min fråga varför man väljer JLT så är det olika varianter på det svaret som man får. För vi vet att de här produkterna fungerar. Vi vet att det är bra kvalitet och det är bra prestanda på produkterna. Det som vi ser händer nu på marknaden och som har pågått under ett antal år det är att marknaden för ruggade datorer mognar. När JLT på 2004-2005 sålde in sina produkter så hade man en mer unik position på marknaden och det man ersatte hos slutkunderna det var egentligen papper och penna. IT-mognaden hade inte kommit så långt på den tiden så att vinsterna för kunderna var enorma. Idag så ser det annorlunda ut. Idag så finns det flera olika alternativ och kunderna är redan IT-etablerade så att säga och byter ut datorer och förfinar datorer. Och vi ser då speciellt inom mellansegmentet och det lägre segmentet, vad vi kallar för low-end, en ökad prispress. Och det är speciellt på sådana applikationer där kraven på prestanda och kvalitet och stryktålighet inte är avgörande för kunden. Då finns det billigare lösningar som är good enough så att säga. Och vi har också sett som ett annat tecken på en mognande industri. Det är en konsolidering av leverantörer och återförsäljare. Och idag så domineras marknaden low-end
utav två stora aktörer egentligen. Så att visst har vi påverkats av lågkonjunkturen 2012, det har vi gjort. Men vi kan inte skylla allt på lågkonjunkturen, utan lågkonjunkturen ser jag mer att den accelererar den här trenden. Det positiva då, det är att vi ser nya möjligheter. Och det är datorisering inom nya områden som är mer krävande. Både vad det gäller prestanda och vad det gäller kvalitet och stryktålighet. Och det är det segmentet av marknaden som vi kallar för high-end. Där finns det goda möjligheter för ILT att utvecklas. Så jag nämnde vad jag kallar för high-end i marknaden. Och hur ser då kunderna ut i high-end-segmentet? Ja, jag skulle säga att det finns tre stycken karaktärsdrag som är gemensamma för de här kunderna. Det första är att de använder datorerna i väldigt krävande miljöer. Det kan vara utomhus, det kan vara kylrum, det kan vara i vibrerande miljöer och så vidare. Det betyder att man har stora krav på stryktålighet på datorn. Det andra är att ett oplanerat driftstopp där datorn slutar fungera snabbt blir väldigt dyrt för de här kunderna. Man kan alltså inte leva med en dator som är upp och ner och fungerar bitvis och så vidare. För det blir väldigt snabbt. Det stoppar upp hela logistikkedjan till exempel. Så att det är stora krav på tillförlitlighet till de här kunderna. Och sen det sista, det är att man oftast kör väldigt krävande applikationer. Och det ställer då krav på prestandan på datorna. Helt enkelt datorprestandan i sig. Och det positiva med det här segmentet förstås för JLT, det är att de här tre sakerna, stryktålighet, tillförlitlighet och prestanda, det är JLT-styrkor idag. Det är det JLT är känd för på marknaden. Så några exempel på vart vi hittar de här kunderna. Ja, vi har nämnt några tidigare här. Gruvmaskiner, gruvutrustning, borriggar inom olja, gas, entreprenad, stora entreprenadmaskiner, energi. Även en hel del offshore-applikationer, jordbruksmaskiner, hamnar, utomhuslogistik, flygplatser har vi pratat om och så vidare. Så det här är typiska segment där vi hittar den här typen av kunder med de här kraven. Så här är en annan bild som beskriver den här marknadssegmenteringen som vi tittar på. På y-axeln här, den vertikala axeln, så har jag valt att dela in den i tre delar. Det går från low-end till mid-range till high-end. Och det är med avseende på prestanda på datorn men också utav stryktålighet och kvalitet och andra funktioner utav datorn. På x-axeln, den horisontella axeln, så börjar jag på vänster sida här med fastmonterade datorer. Så det är alltså ett mått på mobiliteten utav datorn egentligen. Så fastmonterat, då sitter datorn fast i ett fordon eller på ett fartyg eller på en vägg. Och i andra änden av spektrumet så har man en väldigt lätt enhet, en tablet eller en handburen dator till exempel. Så att om vi tittar på de kunder som JLT har haft genom åren och som vi har i våran pipeline idag, så kan vi konstatera att de kunderna som sysslar med lager och logistik, oftast inomhus då, där datorn sitter på en lagertruck eller fastmonterad på en vägg i ett distributionscenter till exempel. Deras krav går oftast från mid-range och neråt till low-end. Det vill säga man har relativt billig hårdvara, enklare processorer. Och trenden är snarare att det går ytterligare ner mot billigare lösningar än tvärtom. Det andra segmentet som vi har är blåljus, alltså polis och brandkår och ambulans och även transport. Ligger det samma sak i mid-range ner till low-end. Mer med tendens mot fastmonterat. Och sen den sista kategorin här, det är vad vi kallar för high-end då. Gruvindustri, entreprenad, hamnar, skog. Där man har väldigt stora krav på både prestanda men också på kvalitet och ruggningsgrad eller stryktålighet av datorn. Det vi kan konstatera då i den röda cirkeln här, det är att där man hittar volymen och de stora segmenten, stora behoven, det är lager, logistik och transport. Och ganska naturligt då så fokuserar de stora aktörerna på det här segmentet. Och där konkurrerar man med pris, funktion och volym. Och som sagt, man har väldigt stora konkurrenter mot sig. Om vi däremot tittar på det övre segmentet i high-end, det gröna området här, så är konkurrenssituationen betydligt bättre. Det är mindre aktörer och
prispressen är inte alls lika stark där, utan här är kunderna beredda att betala för både prestanda och kvalitet. Och strategin för JLT nu helt enkelt är att JLT ska vara en ledare i high-end. Och det kan vi bli, och jag kommer visa det också. Och inte gå head-to-head mot de stora aktörerna i low-end. Så som jag nämnde tidigare, så det här skiftet mot high-end är ingenting som vi har kommit på 2012 för att vi hade ett dåligt år, utan det här har pågått under ett antal år. Och den här bilden visar, inte försäljningen direkt, men täckningsbidraget utav försäljningen inom high-end, den vad jag kallar för binära försäljningen, alltså ett fåtal stora kunder, och sen övriga försäljning i grönt. Så den high-end försäljningen i blått, binär försäljning i rött och övrig försäljning i grönt. Och då kan vi se att från 2010 då, så har försäljningen i high-end-området stadigt ökat. Och från att ha varit 10-15% av totala försäljningen för JLT, så har vi nu, står high-end-försäljningen för närmare 50% av försäljningen. Och det måste jag säga att den typen av försäljning för JLT är betydligt mer hälsosam. Det är bättre marginaler, det är betydligt fler kunder och det är en jämnare typ av försäljning. Lättare att planera för och hantera internt. Så vad är vår strategi för att genomföra det här skiftet då? Jo, vi fokuserar i tre områden. Det första är att vi fokuserar vårt produkterbjudande mot high-end väldigt, väldigt hårt. Det gäller både nyutveckling men också avveckling av gamla produkter som inte passar in i det här segmentet. Vi jobbar på att förstärka försäljningskanalen. Vi genom det här fokuset kommer in på nya slutanvändare och nya segment och måste hitta nya återförsäljare och nya systemintegratörer att samarbeta med för att komma åt de här kunderna. Och det tredje, men inte minst viktiga då, det är att fortsätta arbetet med att öka effektiviteten och förstärka marginalen och lönsamheten i bolaget internt. Så vad händer då under 2012 inom de här tre områdena? Ja, om vi börjar med fokuseringen av produkterbjudandet där, så avslutade vi under året utvecklingen av vår senaste generation produkter som är väldigt fokuserad på high-end med väldigt hög prestanda. Och det är den vi kallar för Verso-familjen. Den lanserade vi sedan i januari 2013. Jag återkommer till det. Vi kompletterade också våra produkterbjudande med ett serviceerbjudande i det här segmentet som lanserades under 2012. Och service och en hög servicenivå är också väldigt viktigt för den här typen av kunder. Som om ni minns jag sa, så är ett oplanerat avbrott i datorns funktion och så vidare är väldigt kostsamt, och den här kunden, om det nu händer, är väldigt intresserad av att få det åtgärdat snabbt då. Så därför så vill man ha den här servicenivån. Arbetet med att förstärka säljkanalen, där gjorde vi en omorganisation internt under sommaren 2012, där vi friade upp resurser med fokus på nyförsäljning. Så att vi delade upp underhåll av existerande stora kunder med och nyförsäljning och att hitta nya partners och så vidare. Och det börjar ge resultat nu. Vi har signat upp ett antal nya försäljningspartners i Europa bland annat. Och vi har också tecknat ett strategiskt avtal med en av våra större kunder som heter Fara. Som är ett företag i Norge som bygger kompletta system för bussar och persontransporter. För att hjälpa till ytterligare och höja servicenivån till våra partners, så har vi återlanserat något som vi kallar för JLTs partnerportal, som helt enkelt är ett lösenordsbegränsat webbsite kan man säga, där våra partners har access till orderuppföljning, uppföljning av RMA och serviceärenden. Man kan också beställa reservdelar, hitta teknisk information och ladda ner drivrutiner och så vidare 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan. Och vi har också implementerat ett CRM-system som vi jobbar med för att styra försäljningen lite bättre. Det sista området då, öka effektiviteten. Där har vi jobbat på att rationalisera vår produktportfölj och tagit bort gamla produkter, end of life att dem, och renodlat portföljen. Vilket dels ger ett bättre fokus mot high-end, men också gör det betydligt enklare att hantera internt då. Vi har sänkt tillverkningskostnaden genom en omfattande komponentöversyn under året, och många av de åtgärderna ser vi resultat av redan nu,
Men flera av de åtgärderna ligger i pipen och vi kommer under 2013 att se resultatet av det också. Vi har effektiviserat materialförsörjningen som dels har fått ner kostnaden men också frigjort kapital uppbundet i produktion och framförallt fått ner ledtiderna till våra kunder. Och det sista är att vi har startat upp en liten, en småskalig produktionskapacitet i Växjö. Och den här interna produktionen ska vi använda för små batcher, för kundspecifika, det är kundanpassningar i produktion och så vidare. Så det är ett komplement till volymproduktionen som fortfarande är utlagd hos underleverantörer. Så det här arbetet fortsätter förstås under 2013. Och om vi tittar på de tre områdena här också då, produkterbjudandet fokuseras. Där lanserade vi i januari Verso-familjen. Och Verso-familjen som är en produktfamilj med 12-tums och 15-tums datorer idag är faktiskt den snabbaste datorn som finns på marknaden idag i ett stryktåligt ruggat format. Och det gör att vi har en väldigt unik position i high-end-området just nu. Och produkten har fått ett väldigt gott mottagande av både kunder och våra säljpartners. Vi vidareutvecklar nu den här produktfamiljen baserat på kundbehov, allt eftersom vi tränger djupare in i de här segmenten. Och kommer fortsätta komplettera produkterna med både service och tjänster men också med tillbehör som passar in här. Även jobbet med att expandera och förstärka försäljningskanalen fortsätter. Väldigt mycket fokus då förstås mot high-end. Och jobbet med att öka effektiviteten fortsätter också. Vi implementerade bland annat ett besparingspaket här under första kvartalet 2013 som innebär en personalreduktion och en besparing under året på ungefär 3 miljoner för resterande delen av året. Arbetet med att förstärka marginalen fortsätter också. Vi har redan införda åtgärder som kommer ge resultat under året, men vi har också nya åtgärder som är på väg in. Och vi har under första kvartalet här 2013 jobbat med att koncentrera produktionen till Flextronics. Så tidigare hade vi flera underleverantörer. Nu har vi lagt all den hos Flextronics i Ronneby. Och sen kompletterar vi det med vår egen produktion i Växjö då för mindre batcher och för kundanpassningar etc. Hur har det gått hittills då, resultatet i första kvartalet? Ja, glädjande nog så har orderingången återhämtat sig här under kvartalet. Den slutade på ungefär 18 miljoner och det är jämfört med 16 miljoner för ett år sedan. Men framförallt så är det en ökning från 9 miljoner som sista kvartalet i 2012 slutade på. Den låga försäljningen under slutet av 2012 resulterade dock tyvärr i en ganska låg fakturering. Så att orderingången återhämta sig men under andra halvan av första kvartalet och utav det så fick vi då ut drygt 10 miljoner i fakturering. Vi gick också in i kvartalet med en väldigt låg orderstock på 1,5 miljon så det påverkar också försäljningen under kvartalet. Det positiva är då att vi går ur kvartalet med en betydligt bättre orderstock, starkare orderstock. Bruttomarginalen fortsatte uppåt, den är nu över 30%. Och jag räknar med att den här trenden kommer fortsätta. Det som jobbar emot oss där lite grann är den starka kronan förstås som ger en negativ påverkan på marginalförstärkningen. Rörelseresultatet slutade på minus 2,6 miljoner. I den summan så ligger en belastning med 1,2 miljoner som härrör sig till de omstruktureringskostnader av engångsnatur som gäller för besparingspaketet som vi implementerade. Besparingspaketet innebär en reduktion av arbetsstyrkan med 7 personer och besparingar i omkostnader, administrativa omkostnader och så vidare. Och jag räknar med att effekten av det kommer vara ungefär 3 miljoner för resterande delen av 2013 förstås. Så lite om aktien. JLT alltså noterade på First North med Remium som Certified Advisor. Och jag rekommenderar också att ni följer aktien och nyhetsflödet för JLT på introduce.se. Vi har länken i bilden här nere. Så för att summera presentationen, 2012, det var ett tufft år för JLT.
Men vi har verkligen skapat bra förutsättningar för en lönsam tillväxt under året. Vi är mitt inne i ett flerårigt turnaround-arbete med JLT. Och det innebär bland annat ett strategiskt skifte mot high-end utav marknaden där vi ser goda möjligheter och där JLT kan ta en ledande position. Vi jobbar nu med att vässa produkterbjudandet mot high-end och att förstärka försäljningskanalen mot high-end. Samtidigt med det så jobbar vi hårt på att sänka kostnaderna och öka effektiviteten internt och förstärka marginalen. För att understryka vår position i high-end så har vi också under året tagit fram en ny tagline som har landat väldigt väl hos våra kunder. Och det svarar lite grann på frågan varför en kund ska välja JLT Mobile Computers för sina applikationer. Jo, det är helt enkelt because it works. Tack.